Försommardag i juni 1951. Kommunens vaktmästare Orvar Asp hissar den svenska flaggan. Det är någon dag kvar till sommarlovet och det ska repeteras inför examensdagen i Örkeljungas småskola. Lärarinnan Rut Larsson släpper in 8-åringarna i klass 2. Samma klass ännu några år senare. Elever och lärare på rad på väg mot väntande bussresa. Fem bussar med Örkelunga elever rullar förbi kyrkan och prästsjön, österut mot Hjälmsjö och vidare mot Frostavallen. Stoppmöbeltillverkaren Engen fick med början på 50-talet en synnerligen central placering i Örkelunga. Fabrikör N.G. Nilsson anländer till fabriken i sin DeSoto. Det är juletid i John Olssons järnhandel på Storgatan i Örkelljunga. Förberedelserna inför julskyltningen en bit in på 50-talet är nu i full gång. Butiksfönsterna är täckta för att järnhandelns skyltning ska förbli en hemlighet fram till skyltsöndagen. En skinande ny dammsugare plockas fram för att locka kunder. Vintern har kommit till Örkelljunga en bit in på 50-talet.